motståndarna lägger in bollen i mitten. Hampus missar bollen. Ja, men det är ja. De missar också. Han skjuter upp den på sitt och väggen. Ja, no, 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 Arvid snor bollen. No, no. Han lägger in den i mitten. No, men det är inte tillräckligt bra. No, no, för att göra någonting. Hampus hämtar mitten boosten. Han tar bollen. Skjuter upp den. Försöker göra en Arvid på det med Arvid. Åh, Arvid. Han skjuter in bollen. Shadows in my room. Okay. Love en mot en hemmelen. Arvid. Hampus. Okej, vad händer här? Hampus gör en dribbling. Åh, Arvid. Rest in peace. Det är något att leva på my hand. My man. Passar in i mitten till Neo som skjuter. Lucid Dreams. Vilket mål. Thinking of you in my bed. Ja, you lite snabbt där. Som man kan se på highlights eller han försöker en pinch. Han är snygg alltså. Jag fick boosten. Han går upp på en airdribble. Okej, ser lovande ut. Nej. Och de skjuter in den.